Hej och välkomna tillbaka ska du vara till en ny video på Dodekanalen. Kul att du hittade. Idag så ska vi göra något jättekul. Alltså jag lovade i min förra hårvideo att jag skulle färga håret rött. Eller jag lovade egentligen att jag skulle färga håret rött i den videon. Så att jag höll inte vad jag lovade. Så att idag så kommer en ny hårvideo. Vi ska färga håret rött. Som ni vet, jag är inte så duktig på att färga hår. Så att jag har en liten gäst med mig idag som ska färga mitt hår. Ja, hej. Det är jag igen. Alex! Det här är vad vi ska använda. Brilliance Schwarzkopf. Vi har ett litet problem. Bara ett litet ynka pytteproblem. Och det är att vi har en paket. Alltså till mitt hår så behöver jag faktiskt två paket. För att det räcker inte. Alltså jag vet det av erfarenhet. Men jag är dum i huvudet, så att vi ska bara använda ett paket. För att vem vet, det kanske blir bra ändå. Så att jag tycker att vi förbereder oss. Och sen så bara kör vi igång. Vi tar oss till badrummet och sätter igång. Välkomna till mitt badrum, alla barn. Vi ska blanda blandningen nere i toaletten så att det liksom... Nej! Så jag ska hälla i lite färg här och så ska jag doppa håret. Det är jätteeffektivt, det går snabbt och det blir, resultatet blir väldigt magnifikt. Och så spolar man och så bara sköljer man ur det sen. Det kommer säkert vara en unge som testar det. Okej, vi blandar. Hur gör man? Man blandar den här, tror jag. Det här är after treatment. Jag käkar inte alltid Kinder. Okej, jag ska bara byta om. Klar. Okej, gör mig fin. Jag ska göra det bästa jag kan. Ja, så att jag har ju en liten taktik här när man färger hår. Att man inte ska vara noggrann och liksom ta rötterna först och sen topparna. Utan jag tycker att för att färgen ska räcka så borde det vara logiskt att den kommer räcka om man bara kör allt på en gång. Nej. Enligt min logik, jo. För att liksom, om man kör rötterna först, då tar man liksom jättemycket färg och liksom lägger fokus på det. Men om man tar liksom allt på en gång, då liksom jämnar ut sig. No, I don't believe you. Jo, det är geometri. Måste vi ha? Vi har inte läst instruktion. Oh, jag kan sen lyfta upp toalocket med mitt svett. Man, typ, kan lyssna. Oj, nu kissar någon, eller någon spolar. Nu kissar någon, what the fuck? Jag känner att det är något som inte står rätt till. Alltså... Mamma! Ja. Jag åker upp bebis. Jag vet en sak som inte du vet. Vadå? Att det finns toddisar som tycker det är roligt när jag är bebis. Så att jag tänker vara bebis. Hela videon! Mamma! Det är massa människor här i mitt badrum! Det är en man i min dusch. Jag sätter på mig handskar nu. Så har jag skakat den här. Jag på allt så. Allt? Som allt på hårbotten. Jag vet inte vad bakåt slickar. Då kommer de tro att jag bor på studiet. Har du sagt hej då till din hårfärg? Hej då. Får jag smaka? Nej, inte på den. Utan den andra. Den smakar nyckel. Nej! Du måste sitta still, unge! Hallå, vad är det då? Alltså, den här kommer bli färgad. Släpp! Släpp! Så, du måste sitta still, Amanda. Hallå, vad är det då? Bebis! Hallå, vad är det? Vad jobbigt, jag tänker, du får ha det så nu. Nu får du vara så. Nu är jag klar. Säger. Sitt ner. Ner med fötterna. Raka rygg. Hallå, vad är det? Ja, ja. Jag gillar dem. Ja, visst. Det gjorde inte pappa. Han stök. Pappa? Han är inte Tim. Tim. Inte pappa. Var är pappa? Ja, så står bakom kameran. Du kan filma nu. Är du bra? Är jag fin? Jag kom från din pung. Medveten unge. Jag kommer peta dig i ögat, Anna. Är du klar? Nej. Jag vill gå och leka med Filippa. Vem fan är det? Men nu är du klar. Nej, jag är långt. Mamma sa det. Hur många mammor har du? Tre vad jag vet. Är du rädd av bad? Ska mamma äta båda? Nej. Jag sa nej. Jag tror ju inte jag. Nu kommer jag dö. Ja.
Du smakar köttfärs. Det är fort och sådär. Du tror. Mamma. Mm, titta ner och snacka. Jag har ett problem. Vad? Det är lite skämmigt att prata om. Säg. Jag sa det till fröken igår. Jag har en finne på min rumpa. Vi tar den sen efter företaget. Hon sa att hon inte ville klämma den. Hon ville inte få AIDS. Då sa jag att hon var en taskig fröken. Sa du det till hennes face? Fan vad grym dotter jag har. Men vet du vad som hände då? Vadå? Jag fick skam från. Åh nej. För jag fick inte vara med på fruktstunden. Men vi har massa frukt hemma. Förstår du inte? Nej. Jag fick inte vara med på fruktstunden. Och då fick inte jag veta slutet på sagan. Jag tycker du ska vara stolt och skita i den här fruktsagan eller vad fan det var. Syskill! Du är spy, mamma. Men du får vänta med det! Jag är galen på sådana som dig! Jag försöker göra bra resultat så du ska kunna gå till skolan imorgon! Det ligger mens på golvet. Det är du. Pappa filmar det. Pappa filmar mensen. Jag trodde det var mamma. Fast du hade kommit in i klimakteriet, sa du. Så varför flyttar du längre och längre från mig? Det är fett stört. För att jag är rädd för mannen i duschen. Sluta filma mig, pappa. Jävla perro. Det är lite kvar bara här bak. Jag har teknik, brors. Brors? Jag är din dotter. Ta lugnt. Du kanske ska sätta dig på andra hållet. Ja. Eller vi kan börja så här först. Oh. Jag kan ett trick. Oj. Mamma. Mm. Du är världens bästa mamma. Tack så mycket. Du är världens bästa. Tack. Det är skönt att sitta på min stortå. Va? Ja. Du är van att ha saker där. Mamma. Vad brukar du göra med pappa? Vad brukar ni göra med pappa? Vi lagar mat idag. Samla ihop tallrikarna. Har ni haft samlag? Nej, vi har inte sexuellt rört varandra en enda gång. Jaha. Wow. Jag vet inte, jag tror det. Ja. Blod i hela nacken. Ja. Jaha. Ska du gå nu, mannen i duschen? Vill du röka? Ja. Jag kan inte följa med, för jag röker inte. Matcha bra med jeansen. Eller jeans. The fuck? Klockan är 12:30. Jag vill sätta upp dina bollar. Här, Tom, kom och ta. Kom och ta bollar. Vi känner din hand, är det okej? Okay? Ja. Är det för varmt? Ja. Okej. Okay. Oh my god, kolla handduken. Ja. Mm. Hej då handduk. Men den här snodde jag från Viking Line-båten. Titta dina ögon, visst är de röda? Ja. Okej, okay, nu har jag blåst håret. Så nu tänkte jag visa er hur det ser ut. När jag inte har fixat något med mitt ansikte eller frisyr. Så att jag tänker jag ska visa er imorgon bitti när jag fixat en frisyr och gjort något åt mitt fula face. Det är typ en jämn färg också, det är det som är sjukt. Alex vet hur man gör. Ni får se hur det ser ut så som jag vill att det ska se ut eller vad man ska säga om nu. Som ni ser så är mitt hår rött nu, alltså det är ju rött. Så att det ser lite bättre ut nu när jag liksom har sminkat mig och typ gjort en frisyr. Så att alltså jag tycker att det ser ganska bra ut. Jag vet inte om jag passar i rött. Ni får gärna kommentera om ni tycker att jag passar i rött. Det ser typ ut som att det är lite lila här i topparna som man ser. Men nej. Du har ett nytt hår. Tack, eller men jag kände inte igen det först när jag såg det komma hit med Tammy. Men det ser rätt nice ut faktiskt. Ah, är det hårvideo? Ja. Hej. Check out my hair. Jag tycker det är skitsnyggt. Det är nice som fan. Vad mer ska man säga? Mitt hår är rött och det var det den här videon gick ut på. Så att jag tycker bara det finns en sak kvar att säga. Och det är om ni tyckte att den här videon var lite bra så får ni gärna gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Tudas!
this song.